3116 eller 4113. Så det en oljetank innehåller, vi skriver här, 220, nej, 2200. Ja, så det är 15 x liter, står det här. Olja, x dyn efter att tanken fylldes. Okej. Hur många liter innehåller tanken 30 dagar efter att den fylls? När den är full. Okej. Ska vi titta på A först. Så har vi 20. Nej. Jag skriver vad x då. X är 30. Så har vi 2200. Subtrahera med 15. Multiplicera med 30. Så har vi 2200, så trär med 0 och sen 45, är det 15 gånger 3? 45. Så har vi 0, 5, så har vi 11, 7, 1750 liter. B. När den är full betyder x är lika med 0. Den har nyss fyllt. Den har inte gått ett dygn än. Så har vi 2200. Så tar det med 15. Multiplicerar med 0. Då är det 2200 liter.